Efter regionala nyheter och rapport, sommaraktion med Gunnar Bernstrup och Bengt Johansson. En stärbhusaktion i Gullabo långt in i Småland. Mitt liv och min lovsång klockan 21 kommer från Pingstkyrkan i Jönköping. Kvällens gäst är Dan Jakob Pettersson, sångare, musikledare och evangelist. 21.30 den omskrivna västtyska filmen I korsets tecken. En kuslig skildring av följderna efter en lastbilskollision där den ena lastbilen är lastad med radioaktivt avfall. Det strålskadade området spärras av, även telefonerna. Byn blir som ett koncentrationsläger. Vad händer med människorna och hur reagerar de? I korsets tecken ikväll klockan 21.30.